Number 97, Alexis Lovinos. Otto Paulus Pavlakos. Käka för mycket, vet du, glöm. Ja, det är så bra tid. Bra killar! Kom igen nu! Utan AIK 1-1 genom nummer 25 utan assist.
så är multikulturella vi är. Kids playing, I love it. In proportion, yes. Okay. Det är nummer 20, alltså den här kedjan är nummer 22. Den har blivit som kamp som puck. Kom AIK! Årgås nummer 15, andra ut för tryck. Kämpa nu AIK! Bra Niklas! Ja, det är bra! Kämpa med! Ner med armarna. Hallå! Kör! Kom igen nu! Hallå! Kom igen nu, AIK! Yes.
Livsfarligt. Livsfarligt. Ta den här, ta den nu. Hallå. Måste... Kom igen AIK, jobba, jobba! Kom igen nu AIK, kämpa, kämpa! Akta, akta, akta! Jävligt stark. Bra där! Kör nu! Bra där! Bra där! Bra försök AIK! Kom igen nu! Bra där!
Jättebra Leon! Det är bra! Kom igen då! Nu då? Bra Mackan. Kör nu AIK!
Brutet! Attack, attack. Ja, Majko! Ja, Karol!
en a fait des bons. Combien d'eau, Eko?
Peter Rotter och den underliga cyklisten. Kom igen nu, AIK! Hej AIK! Kom igen nu, AIK! Kör bara. Come on, sir!
bra, kör! Erik Hemblom, and in the Kirole it is number one there.